¿La completa? No. Den tar alltihopa då. Där. Nej. Han går. Ge det fan. Alltså. Never quit the Ska du boka mål? Ja, den var kul. Här sitter jag inte där uppe. Den har ett fider. Vad fan tar de här portryterna? Skojar du? Är det skit du hör? Kom igen nu. Jag har inte dök upp det här. Jag är röksugen, nu pissnar jag dig. Jag har en poppet till då.